Vi är centrumhuset i Kiruna som är ritad av Lina Hjort som var färdig 1918. Vi är här för att jag är intresserad av Lina Hjort för att hon erbjuder som en annan historieskrivning av Kiruna, för att man är väldigt van att i Kiruna att det är så här, det är gruva, det är stål, det är väldigt maskulint allting. Och så hittar jag Lina Hjorts självbiografi på Norrbottens museum. Och där får man så här lite ledtrådar att hon kanske var så här lesbisk. Hon gillade att så här spela dragspel. Hon läste. Hon byggde också ett hus innan centrumhuset som kallades Nuckebo. Där det var känt att hon var så övernucken. Hon hade massa andra nuckekompisar som kom dit och hade fest eller syjuntor. Så att jag var intresserad av Lina Hjort för att hon erbjöd en annan berättelse om Kiruna. Eller från ett annat perspektiv. Jag ska inte säga att den är mer feminin, men det är bara ett annat perspektiv att se staden som kanske inte är från LKAB eller en ekonomisk synvinkel av staden, utan att det är mer typ hem och hus som någon har byggt. Och då tänkte jag också på trasmattor, att det är något som känns väldigt, eller det är ett föremål som vi alla har en liten relation till, att vi kan känna igen trasmattorna, att sådär, det där har min mormor eller min mormors syster vävt. Så att det är också någonting som är privat, eller någonting som är ganska, att vi har en relation till staden och våra hem. Att vi kan också säga som Lina Hjort byggde sina hus, och att mattor är också någonting som att man har en relation till, att så här, min farmor har varit här, min mormor har varit här. Och det tycker jag är ett intressant perspektiv i relation till att staden ska flyttas, att det är inte bara ekonomiska, att LKAB ska få mer pengar eller någonting, utan det är faktiskt också typ golv, det är mark där vi har bott på, och trasmattor är någonting som också värmt det. Nu står jag på en av 7 platser vars planritningar jag kommer att väva till mitt projekt 7 omvävnaren till utställningen Samla och visa. Jag läste på hemsidan att utställningen skulle heta Samla och visa. Och då tänkte jag vad man samlar och vad jag samlar. Och jag samlar oftast gamla kläder från mina vänner och klipper sönder det till trasmattor. Och då började jag tänka trasmattor som en samling. För mig är Kiruna en intressant plats för det här projektet. Just från en textil synvinkel, att jag tänkte ganska mycket på vilka textilier som man är vana att se här uppe, alltså genom min barndom, och vad man ser i hemmen. Och då tänkte jag på trasmattor, att det är ganska intressant matta, för att ofta kan jag tänka på att mattor är något väldigt dyrbart, så här persiska mattor. Men så tänkte jag på trasmattor hemma, att det används mycket som skydd för olika saker, att man har det typ i billuckorna, så att när hunden hårar, att det är också ett bruk. Det är en textil som väldigt mycket är i bruk och som är också gjord av det som blev kvar, så det är inte så värdefullt, men ändå så pryder det våra hem. Och det tyckte jag var väldigt fint också, mycket hur jag tänker textil, att det är som ett tacksamt material att jobba med inom konst, för det är någonting som alla kan relatera till, för vi har det på våra kroppar och i våra hem. Jag blev intresserad att jobba med textil, för jag var väldigt intresserad att jobba i rum och sammanhang där det inte var så mycket killar runt, och därför har jag valt att gå textila utbildningar, för att där var inte killar intresserade att vara. Men att man tänker att det är något väldigt feminint eller skört och mjukt, men också i de rum där textil produceras så finns det också ett andrum för kvinnor, att man kan prata väldigt fritt om problem, eller man kan prata, alltså det är andra samtal.
tal i ett sådana separatistiska rum. Så det är väl därför jag är väldigt intresserad av textil. Jag är intresserad speciellt av vävning, tror jag också, just för att det är väldigt tidskrävande och att det är ett slöseri med tid. Och det har jag varit väldigt intresserad av, vad det betyder att slösa tid, för att vi lever i en tid där vi ska vara så extremt effektiva, allt kan räknas. Och vävning blir som en motståndshandling, att det är så här, jag kommer slösa, eller så här, att det är onödigt, man behöver inte det. Och det tycker jag är intressant, alltså vad det betyder att slösa tid. Projektet började med att jag samlade in trasmattor från Kirunaborna. Och sen så klippte jag upp dem och separerade varpen mot inslagen. Och inslagen så gjorde jag till små nysten som jag sen skulle väva de 7 omvävnaderna med. Och varparna hänger på museet. Jag skissar inte så ofta i mina projekt, men formen är som ganska klar, för jag vet som bredden av vävstolen och jag med inslagen så vet jag vilka färger jag har att jobba med, så att jag har som ganska fasta ramar inom vilka jag kan röra mig ganska fritt. Ja, folk är väldigt välkomna om de vill, så får de jättegärna komma in och lämna en trasmatta om de har den liggande hemma någonstans som de inte behöver. Och då kommer jag klippa upp den och så kommer de här nya 7 omvävda mattorna bli som en stor kollektiv trasmatta från olika hem. Och folk får komma in, så får de en kopp kaffe och kaka och berätta om de, lite om mattan, vem som har vävt den och vilka rum den har klätt. Med det här projektet så hoppas jag kunna ge Kirunaborna kanske ett litet nytt perspektiv på vad det faktiskt kan betyda att riva den här staden, att det är inte bara hus som kommer rivas, det är också typ hem. Och jag hoppas att med så trasmattorna, att det är någonting som är, att man kanske vet vem som har vävt dem och i vilka rum som de har varit i, att också kanske, eller för mig så blir det också som är gammal Kirunabo typ en sorgeprocess, och kunna bearbeta det från nya perspektiv.